Ge dig iväg! Chans! Det värsta är nog att han är så grym mot våra djur. Han bråkar ju med dem stup i kvarten. Måtte Gud bryta hans ondska och ge honom ett annat sinnelag. Amen. Annars blir han till olycka både för sig själv och för oss. Det skulle vara mycket viktigt för mig att få följa med dem och bevisa att Vitamius också duger till någonting. En, två, tre riktiga små gräddbakelser. Mamma mia, man får ju gåshud med mindre. Vilken ska jag äta först? Jag bryr mig inte om att bli människa igen. Jag vill följa med er till Lappland. 30 grader babord! Håller ni honom så kär, då lovar jag dig, Akka från Kebnekaise, att han ska bli den första av er som jag kommer att kräva hämnd på. Du kommer att stå inför ett svårt val, Tummetott. Antingen fortsätter att flyga med Akka och vildgässen som Tummetott. Då kommer Mårten att leva. Eller också återvänder du hem till mor och far för att bli människa igen. Då kommer Mårten att dö. Det finns en utväg ur alla svårigheter, bara man hittar den. Tror du det? Ja, jag vet ju inte hur du ska bli stor igen, men om du fortsätter med att vara snäll och vänlig mot människor och djur som du möter, då kan det inte gå illa för dig.